två. Kör! Staten har gått i V64-ans avslutning. Vi börjar illa för nummer 4, Saltin Boka, som galopperar bort sig. Snabbast ut är 1, Lost in Dreams, med nummer 2, New Star PH på utsidan. 1, Lost in Dreams, New Star PH, uppvaktandes på utsidan. Sedan följer 3, Uddens Index på tredje plats. Fjärde platsen har 6, Seba TT, född utav utvändiga 11, Hallas Judex, där invändigt sedan 7, Zlatan CK, född utav utvändiga 9, Vaskes Bob. När New Star PH uppvaktar ett Lost in Dreams, rejält han har med 0,500 meter, kilometertid 1,14,5. Och dock nöja sig med positionen utvändigt ledande nummer 1, Lost in Dreams. Tittar vi längre ner sedan, som första häst nu i andra spår, nummer 7, Zlatan CK, har blivit andra ut en bra bit ner, galopp för 6, Ebba TT, tredje utvändigt för nummer 5, Baron Max, fjärde ute 13, Quattro Khan. Samtidigt alltså som Seba TT galopperade bort sig. Ledning för 1, Lost in Dream, Dan Otto. Diskvalificerad nummer 6, Seba TT, Fredrik Persson. Bra fart första 1000 meterna, 14,5 på ett Lost in Dreams. Som alltjämt tar nummer 2, New Star PH på utsidan, han är inte slutrundan. I andra två som tvåan, bit ner nummer 7, Zlatan CK, följt av nummer 5, Baron Max. Där bakom sedan 13, Quattro Khan i fjärde utvändigt. Det är nummer 3, Uddens Index, som galopperar i rygg på ledaren. Där finns sedan 11, Hallas Judex på innen, följt av nummer 9, Vaskes Bob. Sedan har vi 12, Ari Ben som sista på innen. Där finns 8, Bounce is back, avslutar i andra spår. Det gör 10, Beckatop Sektor. Samtidigt som de... Diskvalificerad nummer 3, Uddens Index, Kim Eriksson. Samtidigt som ledaren har kört klart, när nummer 2, New Star PH, har tagit över, får då nummer 7, Zlatan CK, över sig. I tredje spår nummer 5, Baron Max. Där bakom finns nummer 13, Quattro Khan. De är här tre hästar i bredd här i mitten av den sista svängen i spåren också. Längre ner nummer 8, Bounce is back, som är trea i tredje spår. De kommer då här in på upploppet. Nummer 2, New Star PH, har gjort ett heroiskt lopp utvändigt ledaren. Knäckte ledaren, ska kunna stå mot de utvändiga. Här kommer Baron Max, som har väl den bästa farten just nu. När de övriga utmanar ut i banan, Bounce is back, kommer långt ut i banan när Baron Max har kopplat greppet. Invändigt provar också Quattro Khan, 5 Baron Max, här kommer 8, Bounce is back, här kommer Quattro Khan. Kvevas kommer att vinna, han gör det med nummer 5, Baron Max!